Välkomna till Aspegren mitt i Spanien. Vi har gett oss ut på den stora grisjakten 250 kilometer från den spanska sydkusten upp i bergen nära den portugisiska gränsen. Och vi är på väg till Jabugo, en stad högt upp i bergen berömd för sina skinkor från den svarta iberiska grisen Pata Negra. Morernas 800-åriga välde i Andalusien har lämnat tydliga spår. Runt om i bergen reser sig försvarstorn och borgar från arabernas tid. Det är nästan en paradox att vi här i muslimernas gamla land finner den mest raffinerade produktionen av svinkött i världen. De lever så här ute på markerna och äter då utav det de finner där, och största delen utav det de äter, det är ekollon som trillar ned från ekarna i de här stora ekskogarna i västra Spanien som du ser runt dig. Mm. De här grisarna, de är ju annorlunda på många sätt. Den kallas för den iberiska grisen, den svarta grisen. Ja, det är klart, det är ingenting med den vanliga vita eller lysröda som vi har i Skandinavien eller resten av Europa. Det är en helt annan ras och har annan karaktäristik, och köttet också blir annorlunda. Ja, de är ju lite finare, lite mer eleganta kanske. Det ser man ju också på skinkorna när de hänger. Det är ju inte samma tjocka, och skinkorna blir ju bara 5-7 kilo tunga också. Kom upp ja! Oj! Oj, kom här. Oj. Det hör ju hit, kom här. Oj. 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 Aj. Man brukar säga att Andalusiens gåvor till världen är skinkan och sherryn, gazpachon och flamencon. Här i de vita små byarna i bergen är det de folkliga sevillanska danserna som lockar både ung och gammal in i en extas som varar långt in på småtimmarna. Den lilla staden Jabugo, högst där uppe på berget, domineras helt av sin skinkindustri. I övrigt vilar här en andalusisk stillhet. Förutom de gröna äktungarna där grisarna bökar är landskapet här för torrt för åkerbruk. Men många små flockar av getter och får livnär sig på det lilla gröna som finns. Ahí hay buena hierba, ¿no? Muy buena hierba, y ahora ha llovido un poquillo. ¿Qué tal año malo? Ha llovido un poquillo. Men tillbaka till Jabugo och världens dyraste skinka. Att lufttorka saltad skinka är naturligtvis en uråldrig metod, men det var först på 1910-talet som den här fabriken började hantera skinkor i stor skala. Och det handlar om stor skala. Här i de här lokalerna hänger nästan en halv miljon skinkor redo att spridas ut över Spanien. Och faktiskt också ut över resten av världen numera. Efter slakt och saltning hängs skinkorna i ungefär 2 år inför öppna fönster. Under tiden penslas skinkorna med olivolja och vatten, och med jämna mellanrum genomförs en rigorös kvalitetskontroll. Här är det vana näsor som sniffar sig fram, skinka för skinka, samtidigt som konsistens och utseende kontrolleras. Det här är julafton för en skinkälskare. Men det är långt ifrån några vanliga julskinkor det handlar om. Nej, för att priset för den här skinkan ligger omkring 150 kronor hektot. Trots det står restauranger och grossister i kö från hela världen för att köpa den speciella reserva skinkan.
Hola, Severiano. Hola, buenos días. Buenos días. Du, jag pratar svenska med dig i alla fall. Jag tänkte, kan du inte hjälpa mig och, eller visa mig hur man skär en sån här skinka? För sen skulle jag vilja visa Ricardo, du vet, chefen, va? Skulle du visa honom hur man skär en sån här skinka? Sí, claro. Cortar un jamón es muy fácil. Como ver, ahora mismo le daremos la vuelta y dígale a Ricardo que cortar un jamón es bastante fácil teniendo los cuchillos apropiados. Ja, det ser inte så svårt ut. Det ska jag nu kunna lära mig. Ja, så gott ut, va? La mano un poquito para abajo. No, no, no. La mano un poquito así. Para cuando salga el cuchillo, que no le corte. Okej, det är naturligtvis fler risker. Man måste vara lite försiktig med det här. Como ve, es bastante fácil. Bien. Gracias. Fino. Aspegren mitt i maten. No te da perdón de Dios. Tú eres mi vida, la fortuna del destino. El destino tendrá. ¿Ser ni nu? Så går det till. Ja, Rickard, du kan väl försöka. Ja, jag ska försöka. Är det första gången du skär en sån här skinka? Ja, nästan till, kan man säga. Du hörde vad Seve sa om hur lätt det är. Ja, det är jättelätt. Jag börjar härifrån bara för det. Det gäller att bestämma sig. Hur vill du ha en lång skiva, eller? Den här skinkan har alltså en helt unik smak, skulle man kunna säga. Jag skulle vilja påstå att den här skinkan är alltså den absolut förnämsta skinkan i hela vår värld. Vad grundar du det på? Det grundar jag på den kvaliteten och den smaken. Framförallt den smaken som är på den här skinkan. Mm. Helt fantastisk skinka. Nu ska man göra, ha lite mindre bitar utav det. Ja, jag kan skära lite mindre nu bara för det. Så just det. Om du vill det. Och som ni förstår så, och har sett av bilderna, så är det ju så att de här grisarna går och äter ekollon och verkar väldigt harmoniska och fina. Mm, det hoppas man inlägger. Jag har ett litet ben där också, så. Är det okej den biten där, va? Ja, det är lite för stora bitar ändå. De ska inte vara större än dem. Nej. Det spelar ingen roll. Det är upp till resandes ensak. Medan du nu skär och visar prov på din fantastiska kompetens och kunnighet när det gäller att skära en sån här. Är det lagom så då? Så kan vi väl kanske... Är det bättre? Alltså Misha, till detta har jag fått lära mig, då ser vi också på bilden att man dricker en fino. Ja, man dricker fino. Sherry fino. Och jag har tagit med en som jag tycker är helt suverän här nu då. En charanja, eller charanja. Och det kommer från Lustau, en mycket, mycket bra sherryproducent. Fino är alltså en sherry som nästan, ja, den påminner rätt mycket om vitt vin helt enkelt. Ja, det är vitt vin, men sen så odlas det då nere. Det är de här tre städerna då, Jerez de la Frontera, San Luca de Barrameda och Puerto de Santa Maria. Som man gör sherry och fino då. Och då gör man ett vitt vin och sen så har man det här floret då som är typ av bakterier som trivs just där för att det finns en liten vind då som heter Levante som kan göra folk galna för den är sådär så att den tjuter väldigt kraftigt. Och sen så är det då en sån här speciell jordmån som är mycket, med mycket kalk i och då får man då väldigt speciella druvor och det är palomino fino som man använder. Och det här är en färskvara därför att man den får inte bli för gammal. Nej, så det kunde du inte hålla med. Nej. Nej, man ska köpa de små flaskorna. Det är som med sherry och fino att när man har öppnat dem så håller de ungefär lika länge som ett vanligt, alltså torrt vitt vin. Så att, och man dricker kanske inte lika mycket för det är lite högre alkoholhalt. Men att man då köper en liten flaska istället.
Och sen att man serverar den lagom svag. Ja, de kommer ofta på små flaskor. De här. Ja, de gör det. Har vi många finosorter i Sverige? Eller är det så att man inte tycker att det är värt att exportera eftersom? Nej, det finns många. Det finns ju då klassiken typ P eller Inja. Och sen så finns det då i San Luca de Barrameda så gör man ju också då, det, där kallar man det för manzanilla. Och det är ju, de är ju lätta, friska. Det finns en liten så här syrlighet och det kommer från det här floret då. Som jag vet att ni tittar på nu, och nu på våren så är det vitt sådär. Sen på hösten så blir det brunt och lite annat. Alltså för er som inte har druckit fino och för er som kanske tycker att sherry ibland kan vara lite, ett litet udda vin som inte är sådär tilltalande, så kan jag berätta att det här är en helt annan sherrytyp än vad man är van vid när man i förstone tänker på sherry, eller hur? Ja. Spill upp det får vi se hur det ser ut. För det är alltså detta. Vad tänker du på när du tänker på sherry? Ja, men då tänker jag på en ganska kvalmig, brunaktig dryck som är rätt spetsig i sin smak och kanske. Ja, okej, lite för oxiderad då kanske. Ja. Och fin och passar väldigt bra till den här lite salta, nötiga smaken som då. Ta nu istället lite fino, för nu har du skurit upp ett litet fint fat. Ja, jo, men var detta finon, ja? Detta är finon. Vill du ha en skiva, Micha? Väldigt gärna. Jag lägger den här en liten stund. Vill du också ha en liten skiva, Jesper? Jag tänkte ta från tallriken. Jag tog faktiskt med två andra sherrys också. Jag tog med en Palo Cortado som är en sherry som är... Den har först haft flor och sen så av någon märklig anledning så försvinner det här floret. Och det är så här att när man bestämmer hur bra eller vilken sort man gör sherry så sätter man streck på eller då käppar på de här faten. Och Palo Cortado betyder då att det är först flor och sen så har man ett halvt streck, då, alltså en avkapad käpp. Mm. Varför försvinner floret, vet man det? Man vet inte. Så det är lite mystik där då. Och så att det blir lite, när det vill, blir den Palo Cortado. Och den är lite nötigare, den är lite mer oxiderad smaken. Och kanske lite svårare att tycka om. Men ja, gillar man den så gillar man den väldigt mycket. Det är det som är kanske lite spetsigare. Jag håller mig till fin och jag tror det är bäst. Och sen så tog jag med den här Pedro Ximénez då också. Som är en gammal klassisk favorit. Det är den här som är Pedro Ximénez. Ja, mycket söt. Den ska man ha till så här riktigt kraftiga chokladdesserter eller inkokta torkade frukter. Vi kan se på den hur den ser ut i färgen. Den är alltså svartare än kaffe. Ja, den är helt... Ja. Det här är så gott så klockan stannar. Men så finns det då den här lite syra... lite syrlighet, den här väldigt uppfriskande. Men i allt det här söta. Det här men är inget, men det är ingenting man sitter och smuttar på, utan det där ska man ha till dessert. Så är det med det. Så är det med det. Fino. Har vi här. Som då är alltså att föredra till en sån här pata negra. Ja, och likadant till gazpacho, till alla tapas. Så är ju fino är mycket, mycket bra. Eller en Palo Cortado. Som inte, man kan naturligtvis dricka det till detta också. Men, ja, visst. Ja. Den är lite mer personlig i stilen. Mm. Och Pedro Ximénez som är en söt sherry som kan man använda till dessert och sådant. Ja, vet ni hur länge man har tillverkat vin i Jerez? Nej. 3000 år. All right. Nu stönar klockorna. Jag tror att det. Och det fanns någon som sa att den här skinkan har ett lekfullt tuggmotstånd. Mm. Vet man att det är lekfullt? Nej, låt höra. Tänder med klappar. Nu tar vi oss lite sherry och så avslutar vi med den här Venetian. Ja, det gör vi. Ja. Just det, vi ska göra en klassisk spansk soppa, kall soppa. Gazpacho. Gazpacho, ja. Och den kan man göra på väldigt många olika sätt. Det finns, jag trodde att det var tomater som man då... Jo. Men alltså variationer, va? Ja. Det kan ju se väldigt olika ut. Mm. Det vi gör är att vi mixar den.
Gazpacho är ju en trevlig nu när det i och för sig inte är sommar än, men det blir ju förhoppningsvis. Och det är en rätt trevlig sommar, alltså när det är varmt, en sommarsoppa va, som definitivt. Är sval, som släcker törst. Som man serverar den kall. Som är nyttig och god. Och, ja. Visst. Och du börjar med lite sån här bakade tomater. Bakade tomater. Mm. Kommer du ihåg, vi, förra veckan så bakade vi upp de här, inte de här. Inte de här, hoppas jag. Tomater, va? Ja. Det som händer är att man får en mycket bättre smak. En mycket, mycket, mycket kraftigare smak. Det lilla skalet kan vi hoppa över. Vad beror det på att man drar ut en del vätska eller vad då? Vad beror precis, det på? Man koncentrerar smaken. Och sen så blir det en liten speciell... Du kan ta en sån där, ja. Jag tänkte det. Tar vi de här till nästa gång. Men vi ska ha mer än så. Vi har lite gurka här. Smak. Nu kan jag skära ner. Lite mindre bitar. Nu har vi saltat och sockrat lite grann innan. Så man då får man bort lite vätska och få fram lite mer smak. Drar ut. Just precis, man drar vätska. Ut lite. Oj, oj, oj. Det kommer jag, det lärde vi oss när, eller jag lärde mig det när Christer Lindström var. För han gjorde samma sak. Mm. Vanliga, fina, färska tomater. Men nu är det vanliga. Även det är de här små, är det fina kvisttomaterna. Mm. Extremt vackra. Men de är, ser... De är precis lika goda som de ser ut att vara. Och det är ju väldigt viktigt med tomater. Så. Gurka. Gurka, ja. När man bakar av grönsakerna innan så får de fram en väldigt speciell smak. Där har vi pimentos. Och här har vi lite bakad vitlök. Den kan vi ta i. Det är faktiskt lite kul därför att de... Vitlökarna, de har ju liksom stått från en annan rätt. Det är lite rester. Så man har, om man har gjort en kyckling till exempel och in i ugnen med vitlök och sådär som man fått lägga där. Så kan man använda dem också att stoppa ner i denna. Så att man ska använda lite rester och så ibland i matlagningen. Det skadar aldrig. Definitivt. Inte. Tar vi lite vitlök. Du tar lite obakad också. Lite obakad, för vi vill få fram lite grann en annan fraschör också. En liten citron är alltid bra att ha. Vi lägger på. Vi kan dela upp lite tomater här nu. Mm. Så. Ska du slänga ner dem också där? Ja, en ja. Perfekt. Ja, jag tar med. I nästa veva blir det då lite annan fyllning här i. Eftersom att vi inte får plats med allt ihop. Men sen tillsammans så kommer det här smaka jättebra. Då tar vi upp den också. Vad ska du ha med paprika? Den ska du bara kärna ur. Och sen så ska du... Den slet sig, den tomaten nu. Mm. Hej! Slänger vi den här. Vill du ha den? Nej, du vill inte ha den här. Eller? Nej, vi vill bara ha så att säga, köttet, va? Och sen så tar vi då tomaterna här. Så. Det är mycket grönsaker idag. Ja, visst, men det är lite så. Man tar vad man tycker är gott, va? Mm. Det är ju bra det. Ja, det är en bra början i alla fall. Det är en mycket bra början. Så ska du få skala den löken. Sätter jag på locket här så börjar jag väsnas lite grann. Det är okej med dig, va? Gör det. Så. Nu är den rätt så tjock, den här. Lite tjockflytande givetvis. Mm. Eftersom vi har haft i mycket finaler i det, va? Kan man späda med lite vatten? Eller? Nej, inte vatten. Vi späder med lite tomatjuice. Mm-hmm. Då tar vi lite mer gurka. Ska den hackas eller? Ska du bara ske... Ja, du bara delar lite grann. Lite grann mer ut. Vi tar inte all den gurkan och skruvat ner här. Så. Och så paprikan. Så din lilla lök här, så. Pimento har vi ju talat om tidigare, i alla fall lite chilis och sånt här. Vet du någonting om den här? Nej, det är ju någon den här spansk pimento, spansk pepparfrukt. Spansk den är peppar. Rätt mild. Den är inte så speciellt stark. Mm. Skär vi ner så här. Okej, då har vi en som vi har med. Ja, det kan vi ta en halva där med lite kärnor och... mellanväggarna. När ni hanterar såna här, kommer ihåg då, torka inte ögonen. Nej, att klia sig i ögat sånt, för då blir man skör om ögonen. Nu tar vi de här två tomaterna. Det svider lite lätt också. Så. Fy
fantastiskt mycket grejer du stoppar ner. Ja. Vi ser så vi inte har missat någonting här. Jo, här har vi de resterade bakade grejerna. Plus den här lilla oljan som vi har haft på, va? Mm. Tomaterna och den paprikan och den lilla tomaten. Och sen den fina oljan tar vi ner och slår på där. Ser ni? Det här känns gott redan nu. Vi har haft med en färsk bit lök i, va? Ja, en klyfta i alla fall. Det är bra. Slår vi på lite tomatjuice här. Vanlig tomatjuice, så där att jag börjar med. Har vi inget in här som vi missat? Nej. Jo. Krydd. Tabaskon. Ja, det är ju det kryddsaltet vi gjorde. Mm, det gjorde vi förra veckan. Kommer du ihåg det? När vi talade salt. Just, just. Det blir vårt eget. Så, nu har den blivit lite grann rödare. Men den är också väldigt mycket fylld av konsistens, så att säga. Mm. Så här. Vi rör runt den lite. Då rör vi runt lite där. Oj då. Det stänker lite här, ja. Mm. Ta en lite större sån här liten sak. Och vispa runder med. Då kan vi ta tomatjuicen, så kan du tunna lite grann med den där. Det finns en sån bakom dig till. Nej, kom igen då. Jag tror man ska ta mycket nu. Jag tror det skulle vara... Vi ska få fram en liten soppkonsistens här, va? Ja, fast det är väl upp till resandes en sak om man tror man vill ha det. Givetvis. Mm. Nu tar vi det lite grann till här. Det tycker jag. Tackar. Mm. Så. Och sen tar du fram din lilla smaksked. Mm. Så bedömer du smaken här då och sen så kryddar vi upp den. Vi vill ha den lite starkare, ta lite tabasco och lite som gör så här Worcestershire-sås, men du säger någonting annat. Worcestershire. Heter det? Worcestershire. Worcestershire, ja. Och jag säger Worcestershire-sås. Men du får gärna fortsätta säga det. Ja, det får du också göra. Tack. Så vi får se vad det blir av det. Just det. Någon av oss har rätt. Lite sånt i? Ja. Tycker jag är gott. Worcestershire-sås. Worcestershire-sås var det, ja. Och det här är inget tvekan om hur det är uttalat, va? Tabasco. Tabasco, ja. Tyckte du det var någon styrka i den? Nej, det kommer nu. Det kommer nu smakar det ju nästan alltså, en mild grönsaksmak skulle man kunna säga. Mm. Det var ingen så. Riktig... Nu kom det lite tryck där. Spänst, nu styrkan kommer nu. Just det. Mm. Och som ni ser här så blir den ju lite kornig eller lite grynig eller vad man ska kunna... Lite köttig. Ja, ja. Och det här är ju... Det här är ju tycker jag. Mycket trevligt. Jag ska smaka lite grann. Mm. Nu tar vi fram salt och peppar och kanske lite mer av de här två grejerna. Så ska vi ta i lite citron och så. Ungefär lite syra i det. Mm. Är stark? Kan köra lite mer tabasco, den tror jag. Köra lite mer tabasco? Ja, då tar ner det. Vi tar ner lite mer tabasco. Ja. Mm. Och så kör vi i resten. Så kör vi i resten där. Ja. Nej, men visst lite är det så mer att... Worcestershire-sås. Ja, så uttalas det definitivt inte. Så. Men det är mycket, jag tänkte Worcestershire. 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 Worcestershire, ja. Lite squeeze av lemon här, va? Tänk på Leicester, staden Leicester. Leicester. Okej. Okay. Den som får citronkärnan har vunnit. Just det. Så. Så, smaka. Tack. Det här. Det är gott. När solen strilar ner genom lövverket och man är så riktigt varm en dag och behöver lite svalka. En kall gazpacho. Och ett glas fino. Fino. Mm. Och lite skinka. Ja. Ska vi göra den i ordning nu helt hållet? Ska vi slå upp den i den här stora skålen? Mm, tycker jag. Ja. Tycker jag. Hur vill du presentera skinkan till då? Lägger du ner den i? Vi lägger lite grann strimlor till den på toppen tillsammans med räkorna. Mm. Vi ska samtidigt också ha lite krutonger av... bröd. Ja, manuella kastanjetter. Ja, du har det i blodet, det märker man ju. Manuella kastanjetter. Så, jag skär ner lite ut av de här lilla bondbrödet i lite små bitar bara, så. Så, nu ska den ner där, för nu ser man att oljan har blivit ganska varm. Mm. Det är nästan lite friterad här i oljan, va? Ta du lite ut av örtsaltet som vi kan slå på här och så lite grann. Ja.
Ja, det är gott. Strö uppifrån där så. Mm, det blir liksom bra spridning på det. Tack, tack, tack. Det är bra. Stämmer det att man serverar den här så bara med lite is i Spanien på sommaren? Mm, det kan man göra. Jag är ingen sådär jättevan Spanienresenär, men jag skulle kunna tänka mig att man kan göra det. Det får man tänka. Och även om man inte gör det i Spanien så kan man säkert göra det hemma. Just det. Mm. Men det man ska tänka på då är att man måste ha en mycket starkare soppa. Eftersom man då har en ambition av att ha is i, för det tunnar ut smaken på det. Slå upp soppan. Servera då gärna soppan i sån här andalusisk keramik. Mm. Som har de klassiska, gamla, traditionella mönsterna. Inte allt. Nej, nej, nej. Ja, precis. Så man kör upp den vid kanten. Ta ett par koppar här. Fint. Portionare. Sen så reglerar man ju själva då. Det här med hur pass tjock man vill ha den. Va? Men det här är ju massor med godsaker. Den får tillåta sig vara lite grann tjock. Va? Det tycker jag absolut. Så den är mycket matig och god. Mm. Så lägger du lite räkor, lite skinka. Sen kan du hacka lite gräslök och lägga uppe på också. Och så lägger jag lite krutonger och sen. Så. Mycket trevligt. Återigen, när det är soppor så ska man tänka på det att det man lägger i soppan som garnityr ska inte vara större än man kan äta upp den när det hamnar på skeden. Ja, precis. Okay? Eftersom man inte har någon kniv och gaffel. Precis som inte. Då tar vi lite grann av den här gräslöken. Ja, man kan lägga den lite snyggare. Så då hackar vi upp lite sånt. Så lägger vi några kartonger upp på här och så bara. Det blir minst ansedömt här. Läckert, enkelt, fräscht och gott. Så avslutar du med det lilla gröna där. Ja, men vilken kille. Mm, visst. Vilken avslutning alltså. Ja? Du tar en annan så man ser. Jag tar en annan där. Så. Ställer vi det här. Och så ett litet glas fino. Just det, hämta ett glas då. I skuggan. Vi kan ta det sen när vi har stängt av kameran. Det är nämligen så att vi stänger av kamerorna för den här våren. Mm. I det här programmet. Och tur är kanske det, för annars hade alla räkor hamnat på golvet. Nej, men det hamnar på bänken. Just det. Ha nu en trevlig sommar och gör gärna en sån här uppfriskande, kall soppa. Fräsch, matig och god. Och glöm inte bort skinkan. Gör inte det. Trevlig sommar. Trevlig sommar, tack så mycket för den här säsongen. Vi ses igen när det lider. Ja, vi är mot höst. Höstakanten. Hej då! Ha det bra, hej.